Hej och välkomna till ett nytt läsår på Beringsskolan. Och för er som aldrig har sett mig så heter jag Rolf Isaksson och är rektor här på skolan. Och jag heter Kattis Berglund och är samordnare på Anpassad grundskola. Och jag heter Jenny Alfredsson och jag är biträdande rektor på Beringsskolan och Anpassad grundskola. Och vi vill alla hälsa er hjärtligt välkomna till ett nytt läsår. Hej, det är vi som ska jobba i årskurs 4 och jag heter Elin. Ja, och jag heter Linda. Och jag heter Julia. Hej, det är vi som undervisar i årskurs 6. Jag heter Agneta Adolfsson. Och jag heter Rosanika. Och jag heter Filippa Bringsén. Och jag heter Alexander Bringsén. Hej, det är vi som är lokalvårdarna här på Beringsskolan. Jag heter Camilla. Jag heter Inga. Hej. Tjena, Marcus Svensson, idrottslärare för årskurs 3-6. Jag hoppas att ni har hållit er ordentligt aktiva i sommar. Ser fram emot att sätta bästa fart på oss alla. Ses ner i Lillhallen. Välkomna. Eva heter jag. Välkomna tillbaka till bildsalen där jag är lärare. Daniel heter jag och ni är välkomna till Kulturskolan för musikundervisning och jag hoppas att ni har värmt upp era röster inför sång. Hej, det är vi som är speciallärare här på Beringsskolan. Själv heter jag Lena Sandin och jobbar i F3. Jag heter Nina Andersson och jobbar 4-6 och även i svenska som andraspråk. Och Jenny Hugosson heter jag. Jobbar också i 4-6 med SVA och SPES. Hej, det är vi som jobbar i årskurs 5. Jag är mentor på 5A. Jag heter Göran. Mitt namn är Tove och jag är mentor 5B. Och jag är resurs i årskurs 5 och jag heter Tres. Jag heter jag. Jag ska jobba med 5A och 5B med matte och Kristoff Engel som de gör. Carolina Viberg jobbar både i 5an men också 2an, 4an, 5an och 6an som speslärare i matematik. Hej, det är vi som jobbar i förskoleklass och jag heter Therese. Jag heter Lamma. Jag heter Petra. Och jag heter Regin. Och jag heter Anna-Lena. Hej, det är vi som jobbar i årskurs 1 och jag heter Hanna. Jag heter Karin. Jag heter Sabrina. Jag heter Linda. Och jag heter Anna-Lena. Hej, jag heter Maggan. Jag heter Sara. Och jag heter Charlotte och det är vi som kommer att jobba med er elever i årskurs 3. Det är vi som jobbar på Anpassad grundskola högstadiet. Jag heter Emma. Jag heter Victoria. Och jag heter Mattias. Hej, mitt namn är Marcus och jag kommer att jobba i Anpassad grundskola 1-3. Jag heter Jessica och är i samma klass. Och jag heter Stefan. Hej, det är vi som jobbar på Anpassad grundskola enligt ämnesområden. Jag heter Sanna. Och jag heter Sofia. Jag heter Julia. Hej, jag heter Yvonne Knutsson och jag jobbar som lärare på Anpassad grundskola. Klassen är 4-6. Hej, jag heter Annetta. Jag jobbar också i Anpassad grundskolan som speciallärare med de yngre. Hej, jag heter Fredrik och jag kommer att vara lärare i 2A. Hej, jag heter Alexander och jag kommer att vara lärare för 2B.